ha? Han vill ta kaffe här då. Vill du ha? Ja, jag kan ta kaffe. Spill inte. Mm, ja. Ja. Du ska se vilka min jag gjort. Vad så mysigt. Nu åker vi hem. Vi åkte hit, vi satt oss i bilen för att dricka kaffe. Vad fan. Nej, vi ska ut och gå. Ska vi göra. Att du får skicka upp drönaren och kolla så det inte finns några björnar här. Varför det? Nej, det kan vi inte göra. Lägg av. Men kolla efter varje dag. Jag tror de blir rädda för dig. Så det fort som jag kommer springa, då kommer du bli rädd för mig. Vänta, jag snorar alltså. Vad ska du ha? Fick du med dig papper? Ja. För jävla omogen! Ja, det är så här att nej, vad är sån här voice crack. Ja. Vänta, jag måste bryta. Det där tar du. Vad så? Nej, jag känner ingen. Vilken bra prutt. Nej. Nej. Jag kan ju se att den som gjort den bästa prutten på denna resan, det är jag. Ja, men det var lite mer creepy. Nej, men vi är som sagt, vi är typ utanför Filipstad. För er som inte vet det är uppåt i landet om man ska åka till Mora. Här har vi ett naturreservat som heter Högbergsfältet. Dessa tydligen var jävligt fint. Det som var lite grottor, det som var lite fina vandringsleder. Så det är det vi ska göra idag. Det är lite mer coronaanpassat detta, så kan man gå ut och njuta och dricka lite kaffe och käka en kåka och sådär. Så jag tänkte vi ska spana in det stället. Sen har vi ett ställe till. Det ligger nära Örebro, så vi åker lite en annan väg sen. Och så på vägen hem. Och så åker vi förbi också. Det är också lite så här bland berg och klippor. Och det är jättefint här tydligen, har jag hört. Så att det är lite det vi ska göra idag. Naturmiljö och sånt. Yes, då vi dricker kaffe. Så nu ska vi ge oss in här och se om vi hittar något. Fantastiskt fint att kolla efter. Senbumling. Vad sa du, marmor? Är det marmor eller? Eller nej, det kanske är betong det här. Åh jävlar vad det är! Vad är det för grenar? Vad fan? Vad fan är det här? Är det ett gammalt sånt? Ja, inte fan vet jag. Den är ju jättegammal. Fast så gammal är den inte. Jag vill ha en sån här liten sten. Vill du ha en sån sten? Det här var ju jättecoolt. Ser du eller? Ja. Men det här är ju betong. Vad är det här för jävla fejk? Tänk om den där rasen. Vad gör jag? Har du en sten om du vill ha? Men den var ju inte rolig. Nej. Vad jävla grön. Det är ju jättefint här. Jag tror ju inte du är ensam om att sno sten på den här byggnaden. Men vadå sno? Jag skulle väl aldrig sno? Det är naturreservat, då får man inte sno. Här är någon som har. Fast jag har ju aldrig snott. Åh jävlar vad coolt! Ja jäklar. Du får 100 spänn och kasta kameran. Jävlar långt ner då, det är en. Shit. Jag ser inte. Jag vet att du inte ser. Behöver lite socker när man är ute och vandrar i skogen. Mm. Det är fint väder. När du sa det gick det fan i moln och solen. Jävla typiskt. Åh gud vad rädd jag blev, jag trodde det var en groda. Det är en groda? Ja. Är du rädd för grodor också? Nej, men de är lite obehagliga. Ja. Alltså vad hände nyss? Vi kastade ner en sten i ett stort hål. Mm. Tog typ flera sekunder innan.
utanför. Den kom ner och så hörde vi bara morrande som en drake typ. Jag bara... Ska vi upp här eller? Ja, upp. Åh jävlar! Det är från draken! Ja, tror du draken har lila fjädrar? Ja. Jag är stolt. Ja. Den är slängd tillbaka. Men den blev ju ganska arg när jag kastade sten på den. Då kan jag väl för fan inte ta hans fjädrar också. Nej, det är sant. Alltså det är typ gruvor överallt här ju. Alltså ser du fett där eller? Vilket då? Alltså att det går under och så... Ja. Det är sjukt. Ja. Där har vi alltså grottingången som ska gå, ja. Men vi tänker vi kör sista måltiden innan vi dör. Åh fan! Så är vi tunga. Jag bara sista måltiden, nej fan klockan är inte så mycket. Nej. Men bara innan vi dör. Ja. Ja, så lite förutsikt. Solen skiner. Blåser lite nu, men inte mer. Okej, sen då. Ska jag få min kola? Eller så vi delar på den? Ja, kan vi göra. Är det dags för en snus? Nej. Jo. Jag snusar inte. Jo. Jag såg det där alltså. Nu kökar jag nu. Det var lite svårt. Va? Den fastnade liksom i läppen när jag låg. Mm. Jo, vi käkar lite i alla fall. Så vi vågar oss in här nu då. Jävlar vad ledigt det var här. Tilastoll. Nej, Tilastroll står det. Jaha, Tilas... Jaha, men det kanske bara är... Men vad obehagligt en sko. Och nappar. Vad är obehagligt? Du som inte vill ha nappen kvar lämna till troll... Trollefar. Vad jäklar. Jag vill bara förklampa all. Oh, fan vad cool. Oh, jävlar, nu var det nära. Var det? Ja. Gud, vad för fan. Det var helt mankerna var dåliga, va? Oh, jävlar. Va? Ja. Va? Det är någonting in här. Är det någon? Det är någonting in här. Vadå? Fast nu var det ändå behagligt tycker jag. Ja, men det var jävligt kallt här inne. Jo, men det är ju sån här svinkallt. Ja, jävla coolt utgången är det om man kollar i kameran. Det blir liksom bara som ett litet ljus. Vad är det? Jag kollar i kameran där. Sådär. Fan, den där lampan i telefonen. Åh jävlar, jag håller på att slå upp ett. Alltså, kolla. Vem bro är ju? Åh jävlar, nu slog jag faktiskt i huvudet. Åh jävlar. Var det här du kastade ner den där stenen? Va? Ja, vänta. Jag får bara slänga av telefonen. Jag slog upp i huvudet. Det är tur jag hade den där knoppen på. Jävlar. Men kom in och kolla. Jaha, är det... Jaha. Det är det här där. Fast det där är jävligt farligt, för fan. Kommer fan bli spetsad. Det är fan en risk att gå här alltså. Vad häftigt. Coolt. Fan, jag vill ju typ gå dit och kolla. Alltså. Nej, det gör vi inte. Va? Inte? Nej. Vågar inte? Men vi vet ju inte vad som... Det är någon som har skjutit en jävla raket här inne. Vi vet ju inte vad som är under.
Hallå du. Vägen ut då. Det är kallt här inne. Det var så jävla himla. Ja. Det är nice. Det var lite skönt. Nej. Det, ja, men det blåser ju inte här. Nej. Jag är jävla vackert. Alltså kolla på mig. Jag slog i huvudet. Jag var inte beredd på den där. Helvete. Jag slog i huvudet och var inte beredd på den där. Jag slog i huvudet och var icke beredd på detta. Så. Vad fan ställde du dig på här då? Va? Här? Mm. Det är så svårt att klättra och vandra bland. Det är ju sådana stora jävla isvak som vatten. Jävla varmt det blev nu då. Shit. Gött. Det är ju där uppe som ja, om man säger, om man skulle gå upp och kolla, för jag tror inte man kan kolla neråt, men ja, vi fortsätter att gå. Det var spännande, va? Mm. Det är häftigt att kolla sånt här. Mm. Man vet aldrig vad man hittar. Nej. Ytterligare lite ruiner med Vilmas favoritsten. Sjön. Vilma, ja. Här var en jättegrön och fin stenen. Åh jävlar. Från en annan plats till en annan. Vad fan skrattar du åt? Förlåt. Nej, men vi var ju borta där vid Persberg. Högbergsfältet, det naturreservatet där, och kollat på gruvorna. Och nu har vi åkt genom Degerfors, Karlskoga och nästan bort mot Örebro, där vi har limstensgruvorna. Och det är lite annorlunda gruvor där som vi ska kolla på. Så det blir ju sista stoppet idag. Här har vi någonting mitt i skogen bara. Va? Hej. Ser ut som en liten båt. Men där är gången in, så någon. Så vi går. Ja. Vad har han? Nej, den var trasig. Jaha. Ja. Då går vi inte på den. Vad ska man säga om detta? Känns som ett onödigt arbete för inte så jättemycket gruva egentligen. Mm. Vad sa du? Vet du hur gammal den är? Den här? Ja. Vet du det? Vet du det, frågar? Nej, men jag vet inte. Det står... Det står ju någonting här. Och det är 1897. Nej, 1890. Ja, det kanske är. Nej, 1894 måste vi vara. För det är ju nya. Ja.
Det var säkert. 1892. Eller? Jo, 1892 står det. Nej, nej. Kan det vara så att det står 1822 också? Kan vara det med. Eller vad tror du? Står det så? Jag tror det står 1800. Står det inte typ 1822? Eller någonting? Ja. Jag vet inte. Jag tror det står 1822. Det står 2001, men det är... Det är folk som skriver med aska. Eller kol. Vad var resten av folket då? Det var hur mycket bilar som helst där borta på parkeringen. Mm, jag vet inte. Kolla lite. Det måste vara 94 eller? Jag tror det. Ja, det var den resan där ni. Vi är fan trötta nu alltså. Jag har ont i mina fötter. Mm. Men jag hoppas ni tyckte om vårt lilla äventyr. Det kommer komma mer grejer. Mm. Jag har några ställen vi ska åka till. Mm. Och det är överallt egentligen. Mm. Så att detta var ju lite mer så här, besöka gruvor, gamla gruvor. Nästa gång kanske blir vattenfall. Vem vet? Mm. Jag vet inte. Nej, du behöver inte veta. Jag bestämmer. Okej. Men hur som helst, tumme upp det klippet. Följ med nere, tryck på knappen. Så syns vi i nästa video.